Uppgift nummer 3. En dag kördes en karusell i 5 timmar. I medeltal åkte 160 personer per timme i karusellen. Man bara räknade de 4 första timmarna, ökade medelvärdet med 20 personer. Hur många åkte sista timmen? Okay. Kommer ni ihåg att för att räkna medelvärde så adderar man alla timmar. Så timmar 1 adderar med timmar 2, adderar med timmar 3, adderar med timmar 4, eller 50 timmar. Sen dividerar vi hur många timmar är det. Då får man medelvärde. Den här är det 160 personer. Så alla de 5 timmar då, så skriver jag 5 timmar. 5 timmar. Då åkte 160 multiplicerar med 5. Därför att om vi multiplicerar den med den så får vi totala. Så får vi, vad blir det? 800 personer. Men det är också första timme, andra timme, tredje, fjärde. Dividerar med 4 så får vi, den ökade med 20 personer. Så det måste vara 180. Så 4 timmar nu då. Det är 8. 180 multiplicerar med 4 där. Så får vi 180 multiplicerar med 5. 4, förlåt. 180 multiplicerar med 4. Det är 720 personer. Och frågan är hur många åkte sista timmen? Så hur många åkte sista timmen? Så har vi 800 personer. Så drar jag med 720 personer. Varför det? Det här är för 5 timmar och det här är 4 timmar. Så totalt åkte för 5 timmar 800. Total som åkte 4 timmar är 120. Så får vi 80 personer som åkte sista timmen. Mm.